Hörrni, ett kvickt litet förord här innan vi drar igång videon. Cape Town hade en brutal storm några dagar innan jag kom ner nu. Lastbilar blåste liksom bort från broar. Husvagnar föll omkull. Vindarna från den här stormen, de hänger kvar lite grann. Så för er som tidigare reagerat lite på ljudet på den här kanalen, ni får förbereda er lite grann på en och annan tjutande vind. Och därför tänker jag att jag tar det här lilla förordet utomhus också, så att den relativa sprakigheten inte blir lika tung. Är ni nyfikna på någonting specifikt som har med Sydafrika att göra också? Lämna en kommentar. Nu kör vi. Nej men tjena hörni, Felix här. Jag hoppas ni mår hur fint som helst. Idag så ska vi djupdyka i ekonomin och investeringsvärlden och se hur det kommer gå för våra pengar framöver egentligen. Vi ska slänga ett ordentligt öga på börsen, fastighetsmarknaden, arbetsmarknaden, centralbankerna och sen kanske en sväng på krypton också. Jag har både svinbra och pissdåliga nyheter idag, så för att få bästa möjliga helhetsbild, häng kvar till slutet. Jag har sett att många av era portföljer går helt fantastiskt, vilket såklart är superkul, men nu är det dags att ta en ordentlig titt på vad vi egentligen står inför framöver. Och det är definitivt inte bara glass och ballonger. Innan jag påbörjar dagens avsnitts lite lätt dystopiska första halva, så vill jag skicka med er två saker. Det ena är att jag styrt upp en kod som ger er 25% rabatt på fitnesskocken. Svinbra matlådor som ni kan testköra en vecka nu och se om ni tycker om. Jag har använt mig av fitnesskocken i typ ett år nu, och det är så förbannat skönt att komma hem och inte behöva tänka på vad man ska laga eller vad man behöver äta för att få i sig bra mat. Koden är Felix25 med stora bokstäver och hemsidan är fitnesskocken.com. Det andra är individuell coaching som jag har hållit på med lite drygt ett år nu, både när det kommer till att lära ut investeringstekniker på börsen, fastighetsbranschen, snuddat vid kryptotrading, knäböj och typ allt däremellan. Jag kommer släcka ner felixnordqvist.com för lite andra spännande saker framöver, men det borde gå att boka en 15 minuter där fortfarande. Om det inte gör det när ni hittar den här videon, så skriv till mig på Instagram bara, så kan vi ta det vidare där. Nu, låt oss börja i den grisiga änden. Börsen hovrar ju runt all time highs fortfarande, och allting är så snuttigt och gulligt och mysigt på aktiemarknaden just nu. Men bakom kulisserna så skits det ganska frekvent i handfatet, och vi är egentligen längre in i den här ekonomiska shitshowen som vi byggt upp nu än vad vi någonsin har varit. Sen den amerikanska centralbanken började trycka pengar egentligen, och det var väl 1913. Vi ska absolut inte göra det här till en historielektion, men vad är det som är så dåligt med pengatryckande egentligen? Och varför stirrar man sig alltid hyfsat blind på vad som händer i USA? Ju mer pengar som slussas ut i samhället, desto större efterfrågan blir det ju för olika varor och tjänster. Och en högre efterfrågan leder ju ofta till att priser ökas, alltså inflation. Det här leder ju också ofta till att tillgångspriser på typ fastigheter, guld och börsen till exempel ökar. Och visst att det här kanske till viss del var nödvändigt under 2020 och 2021 när skiten träffade fläkten. Och Fed har ju också tryckt pengar sedan 1913 som vi kom fram till här nu, så det är ju egentligen inget nytt. Det som är nytt, det är de ekonomiska klyftor som inflation eller ökad penningmängd kan skapa. Eller har till viss del skapat för den delen. Det är ju inte så lätt för någon med fast lön eller ingen lön överhuvudtaget heller för den delen att hänga med när bostadspriserna dubblas till exempel. Och de långsiktiga effekterna av det blir ganska snuskiga. Städer blir mer och mer segregerade. Tillverkning outsourcas till andra länder där det kostar mindre, vilket är piss för till exempel låg- och mellanklassen. Valutor försvagas i och med minskat förtroende för politiken, och det är väl någonstans där vi befinner oss nu. Samtidigt så blir vi mer och mer skuldsatta för varje år som går också, eller för varje dag som går egentligen, både statligt och privat. Under Q3 så ökade kreditkortsskulden i USA med 50 miljarder dollar och befinner sig nu någonstans runt 1,3 trillions, vilket borde vara biljoner. Och vi är inte så mycket bättre vi. Även om siffran i faktiska pengar är lägre. Jag laddade ner en Excel från Kronofogden och tog mig en liten titt på skuldsättningen i Sverige. Och den ökade helt sjukt mycket från 2022 till 2023. Alltså typ 15-20%. Och det här hand i hand med att räntorna hålls höga och lönerna typ står stilla. Och vad händer när det är dags att betala tillbaka de här skulderna? For the record, den enda tillgången som verkar frodas av ett minskat förtroende både för politiken och typ bankvärlden är väl typ, och förutom till viss del guld av bitcoin och resten av kryptomarknaden. Så okej, nog fan är det väl bara en tidsfråga innan det går åt helvete igen. Men när, var och hur, det har man liksom ingen aning om. Däremot så finns det några saker man kan rikta blickarna mot. Och arbetsmarknaden är definitivt en av de viktigaste komponenterna för att det här korthuset ska hålla näsan över vattenytan. Mycket bra liknelse, Felix. Tack så mycket. Och riktar vi blickarna mot USA så verkar den här siffran vara ganska stark just nu enligt TS Lombard. Och de senaste siffrorna låg till och med långt över
över marknadens förväntningar. Bäst verkar det gå i tech och finans. Det absolut största problemet när man tittar på sån här statistik från USA är sättet de samlar in data på. Och hand i hand med det såklart vilka typer av signaler det liksom falskt skickar ut i marknaden. Kalla mig konspiratorisk, men risken att det feltolkas och att informationen rent ut sagt skulle kunna anses felaktig, det är att man ofta bakar in deltidstjänster i sån här statistik. Hemma i Sverige så syns det i alla fall att arbetslösheten går upp. Yay. Trots allt jag sagt nu så verkar hushållen må ganska bra och spendera fritt. Vilket märks, för inflationen hemma den har stigit till 5% igen. Medan den i USA typ stagnerat lite på 3,5%. Vad det här innebär för de räntesänkningarna som vi pratade om där vid årsskiftet, det tror jag att ni kan räkna ut, men mer om det strax. För varför ska man hela tiden hålla på och kolla vad som händer i USA? USA är liksom våran coola storebrorsa i väst. Råkar också vara världens största ekonomi. I alla fall just nu. Det som händer där borta påverkar oss i allra högsta grad. Främst för att vi exporterar så mycket dit, vilket påverkar både kronan och vårt BNP. Våra respektive börser rör sig hyfsat synkat. Och samma sak med ränta och inflation över tid. Även om vi kanske är lite obalans just nu. Kollade vi på ränteprognoserna vid årsskiftet så sa i princip alla svenska banker att den skulle ner till 2,5% årsskiftet 2024-2025. Nu, bara ett kvartal senare, så kan vi egentligen inte garantera en sänkning överhuvudtaget i år. Det här, tillsammans med att det här recessionssnacket verkar ha uteblivit helt nu, och det kan vara, hoppas inte, men det kan vara århundradets största jinx. För räntorna lär ju fortsätta hållas höga. Och vi vet typ inte om eller när arbetsmarknaden kommer börja knaka. Okay. Tittar vi på bostadsmarknaden till exempel så verkar den tuffa på helt okej. Okay. Priserna har sakta men säkert smygit upp igen under förra kvartalet. Och det här trots att räntorna är höga och förväntas hållas höga över tid också. Det här spär definitivt på den här lite lätt schizofrena inställningen jag har till börsen just nu. Så varför går det så bra? Jo, om man märker att arbetsmarknaden eller bostadsmarknaden eller någon annan marknad, hötorgsmarknaden, skulle börja gå riktigt, riktigt tufft, då har man ju en rätt så stark livlina i form av höga räntor och skruva lite på, om man måste. Och kanske är det bara en sån liten sak som faktiskt gör att börsen tuffar på, trots att vi befinner oss i osäkert läge på ganska många andra fronter. Ja, hur tråkigt det än må vara så är det förmodligen inflationen som kommer styra vart börsen ska ta vägen framöver. Den behöver komma ner. Och ja, jag kanske låtit lite mer negativ än positiv idag. Och nej, jag kommer definitivt inte sälja och springa, men hade jag stått utanför börsen helt och hållet med en stor säck med pengar så hade jag definitivt inte hoppat jämfota i just nu. Som vanligt så gäller och hitta en egen risk-reward ratio som känns rimlig och sen hålla känslorna borta från den. Det ska bli så sjukt spännande att se vart det här året tar vägen. Mer än hälften av jordens befolkning ska till val. Det ligger ganska sjuka geopolitiska orosmoln över världen också som vi inte pratat om. Sen har vi bitcoin också mitt uppe i allting som hållit sig relativt stabil mellan 65 och 72 000 dollar och verkar rätt hälsosamt befinna sig i en ackumuleringsfas där. Hur gör ni? Fortsätter ni investera som vanligt? Har ni vidtagit några specialåtgärder? Är ni nyfikna på mitt innehav? Ska jag ta och göra en sån här total portföljgenomgång kanske? Hur som helst, stort tack för idag. Det kommer fler uppdateringar här nere från Sydafrika inom kort. Ciao!